när man blandar lågt och högt, då tänker man inte så mycket på att det där är väldigt högt, utan man tycker snarare att det blir ganska härligt att det är högt. Ja. Jag tror det här kommer bli jättebra. Vi ville satsa på Hallonbergen och även Sundbybergs kommun, för när vi tittar på hur Stockholm utvecklas nu så ser vi ju att läget på Hallonbergen med närheten till naturen, till Mall of Scandinavia, Friends Arena, så är det här ett läge som kommer att utvecklas väldigt mycket. Så vi tror väldigt mycket på Hallonbergen. Hallonbergen invigdes ju på 70-talet av Olof Palme och var då tänkt att vara en av de bästa boendemiljöerna i Sverige. Däremot så kom det lite kritik efteråt att allting varit lite likformigt. Det har vi satt stor vikt vid när vi nu skapar Umami Park, en ny del av Hallonbergen. Där vi jobbar mycket med olika arkitektur och spännande arkitektur för att skapa just de här boendemiljöerna. Skälet till Umami Park hittade vi genom att vi ville göra alla husen individuella. Så att alla som bor här ska kunna peka på att jag bor i det blå huset, jag bor i det höga huset, jag bor i tegelhuset. Och det tror vi skapar en sorts känsla av gemenskap också, att alla får en egen identitet. Idén bakom det höga huset var att vi ville göra ett hus som har en egen karaktär och får en egen siluett som är lätt igenkännbar på långt håll. Och då kom vi på att vi skulle göra ett hus som konar lite grann så här. Och det har ju verkligen lyckats, för man ser på långt håll, aha, där är Umami och Hallonbergen. De närmaste åren så kommer vi fortsätta utvecklingen av Umami Park. Vi står nu på taket på etappen 1 av 6 etapper. Och här har vi till och med fått några hyresgäster som har flyttat in. Vi kommer nu fortsätta med 2:an och 3:an. Vi håller också på att renovera de kommersiella lokalerna där vi har skrivit ett långt avtal med Convendum. Så att från och med nu och framåt så kommer det tillföra mer och mer företag och mer kunder och hyresgäster. Så det känns jättespännande.